Också två lag som älskar att göra mål. Per Frick ska in och stångas i rödklädda Elfsborg i den här matchen, som jagar tre poäng mot den lag som faktiskt leder serien efter 12 spelade omgångar, hemmalaget BK Häcken. Alm för Elfsborg. Leta läget, det kommer för Olsson. Olsson 1-0 Elfsborg. Simon Olsson mål för Elfsborg, och det nästan trippla smällar för Häcken, för Rygård har ont, Bengtsson har ont, och så gör